God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Alltså jag har inte vloggat på skit länge. Eller för jag blir det ju inte. Så det kommer ju upp videos och sådär. Men senast gjorde jag på sportlovet. Som var som typ 1,5 vecka sedan. Men yes, idag är det onsdag 17 mars och klockan är 8:18. Eller 08:18. Jag ska precis, eller min timme. Den börjar liksom 15:15. Men yes, så vi har då skola på distans nu. Så vi har haft nu då 1,5 vecka och vi har 1,5 vecka till, för vi har 3 veckor. Men har vi upptäckt några problem som vi behöver? Yes, men min timme börjar här nu. Men jag har musik nu första timmen. Och jag kommer inte kunna lära spela nu då, för det är som så tidigt på morgonen. Men jag ska få till hälsovårdscentralen idag. Så jag ska göra det nu på timmen då, för att jag måste få dit och ta prov. Okej, det här blir då dagens outfit. Först har jag en sån här. Topp som kommer från Shein. Sen har jag en skjorta som jag har knutit här. Kommer från NAK och sen ett par byxor från Shein. Men yes, nu ska jag bry för. Alltså den är inte slut, men jag tar med mig den i bilen. För jag måste verkligen få för att hinna. Men jag kommer då inte äta någonting nu eller så, därför att jag måste verkligen på västa, men jag kan inte gå. Alltså mitt hår är helt kaos. Alltså ni ser så här, jag sover med blött hår. Så liksom... Okej, sådär. Nu är jag då klar här vid HVC. Jag far hit. Oj, shit. Alltså den här solen. Yes. Men nu har jag gjort det då. Jag hade hända om var på sån här prov då. Yes, nu har jag gjort det i alla fall. Det tog ganska länge eftersom jag måste ha vänt så länge på att få de här provgrejerna. Men yes, klockan är 9:30 nu. Min nästa lektion börjar liksom 9:45. Men jag ska få till, eller via... K-market också och hämta ut mitt paket. Så att jag kan göra det nu på... Oj. Så jag kan hämta ut den idag på samma gång som jag ändå ska hem. För det är som på hemvägen. Men det blir väl säkert lite tight om tid. Så jag får typ ta på datorn och hoppas att jag får igång det. Men yes, vi syns sen. Såklart ska ju allting som vanligt skita sig. Yes. Så nu får jag nätet kopplat till datorn, så jag kommer typ vara en kvart sen till lektion och jag vill som inte miss. Så nice. Och det är som modde och jag kommer inte fatta någonting om inte jag är med på den. Alltså jag fattar inte, alltså jag hatar min MacBook mest av allt. Alltså jag ångrar så inåt att jag köpte den. Den klarar aldrig av att koppla nät till min telefon. Då, alltså det klarar inte av någonting. Alltså jag hatar den där datorn mest av allt. Ja, så att nu kommer jag vara sen. Och jag hade ju som inte skickat till läraren tidigare förrän nu liksom när timmen började. Eftersom att jag tänkte att det där skulle funka. Men nej, såklart gör det inte. Okej, så nu är jag då hemma. Klockan är 11 nu. Men jag har varit på timmen nu då. Jag kom hem typ 6 minuter över 10. Eller då, där får jag in på timmen. Så yes, men nu har jag suttit här och skrivit då. I typ en halvtimme. En sån här uppgift. Alltså det är skitsvårt. Vi ska typ skriva ett djur. Och så ska man göra någon hel berättelse. Alltså det är som kind of confusing. Men som typ behöver inte vara klart nu. Men det måste vara klart nästa gång. Alltså den här exemplet vi hade. Så man förstår inte ens vad det handlar om. Så... jag vet inte riktigt hur jag ska efterlikna det. Men yes, nu är klockan då just 11. Vilket betyder att jag har matpaus. Men jag har inte ätit frukost ännu. Så jag tror jag ska äta frukost. För vi, alltså mamma hade köpt grejer till räksmörgås igår. När hon var och köpt mat. Alltså som, tänk hur nice att äta räksmörgås. Men jag tror jag ska göra det först sen senare. Så nu så ska jag nog bara äta vanlig frukost. Wow. Alltså jag är så sjukt trött, för igår så höll jag på riktigt länge med skola hela dagen. Och sen så skickade jag in massa arbetsansökan också. Jag vet, det är ganska sent, men det var ganska confusing hur jag skulle skicka till ett ställe. Så yes. Men jag har i alla fall ett säkert sommarjobb nu. Vilket jag, alltså det var så skönt att höra ändå. Jag har... det är det här samma jordgubbsgrejen som jag har förra året. Det är inte direkt best payment och det är inte alls bra på det sättet att jag kan aldrig liksom gå på vässa på liksom 4 timmar, 4,5 ibland. Nej, det är inte alls bra, för jag är som ensam och jag kan inte lämna det där mitt ute i stan. Nej. Så att, men det är verkligen bättre än inget. Alltså jag är så glad att jag ändå har någonting. Och nu får jag börja tidigare i år eftersom jag är 17 redan. Man måste liksom vara 17. Men vad heter det? Jag ska nu se och hoppas på att jag får något annat. Jag har faktiskt sökt ändå
några. Men alltså jag märks också nu när jag var på här provet att mina de här byxorna börjar bli helt, alltså det liksom töjs ut här. Ni ser där. Jag vet inte, det kommer sån där vitt fram, ni vet, så att man ser att det här ledre, det är fake, att det liksom går upp, så det var ju inte så bra. Så jag tror att jag ska byta, för jag vill liksom inte förstöra det när man bara var hemma. Jag tycker ju som om de här byxorna. Och jag har haft på mig det kanske 2 gånger. Så att kvaliteten på det här sättet var ju verkligen inte bra. Men man förväntar ju inte sig direkt något mer på Shein. Så jag ska bara byta byxor. Okej, det här ser ut som en sommaroutfit nu mitt i allt. Men ja. Okej, nu kör vi igång 3:e lektionen. Alltså det går inte så bra att ha timmen när han är här. Liksom, vad gör du? Viktig roll. Jag menar att de det här. Okej, så där, nu har jag då precis sminkat mig. Alltså mitt hår är kaos. Men jag ska fixa det sen lite, tror jag. Men nu så ska jag ha psykologi och klockan är 12:45. Och det här är kaos, men det blir bättre sen efter en stund. Jobba med det här tidigare. En av de absolut första, man refererar ofta till det magiska talet 7 plus minus 2. Okej, så där, nu är skolan slut. Och alltså det är så fint väder. Så himla soligt, ni ser. Så. Yes, jag måste göra lite skolan nu snart. Men brorsan kommer det här. Och här är det en som lever live. Men yes, här har jag då paketet som jag hämtade idag. Så nu så tänker jag att jag ska spela in den här videon. Jag tänkte att det skulle vara alltså en typ rummet, enda rummet som har sol. Mamma och pappas rummen. Det var liksom inte så mycket sol här. Jag vet inte om jag ska ha här ändå, för mitt rum är helt galet stökigt. Om jag ska ha härifrån kanske. Okej, så där hörni, nu har jag då gjort videon klart. Alltså jag har så sjukt varmt. Men alltså, oh my god. Om innan jag sitter den här videon så kolla verkligen in den. Alltså den här klänningen. Damn. Alltså damn, säger jag bara. Alltså wow. I love this dress. Men yes, nu så ska jag plocka undan allt här. Alltså damn, det är väldigt kaos här. Och sen så ska jag göra lite skolarbete också, så jag får det gjort. Så yes, och så ska jag lägga den här kameran på laddning, för att det är liksom slut på batteri nu. Så ja, det är det som händer. Hej. Hej. Skulle du, var är du nu? I stan. Skulle du sen när du får hem kunna hämta ett paket till mig? Säkert, vad som ska det vara? Bara i Fena, Badly och Hitch. Någonting som vi väljer vad vi ska göra helt enkelt. Att den är begränsad för det här alltså. Okej, så där, nu har jag gjort psykologi en stund. Och, eller jag är klar med det typ nu. Men nu ska jag öppna ett annat paket. Det här hade jag bara beställt för att det var sånt. Mega på rea, så att jag bara okej. Okay. Men jag kanske ska lämna tillbaka. En av sakerna ska jag åtminstone. Okej, så det jag har köpt då är en kaffa. Jag såg att typ exakt alla har den här. Och den var liksom på 70% nu, så jag bara okej. Okay. Men den får sitta i min storlek, 32. Så att men den där modellen var 165 och hade storlek 36. Och jag är 160 typ, så jag bara, kanske det går. Så jag tänkte att varför inte, den kostar liksom 23 euro nu. Så ja, därför jag beställde en annan sak och en sån här topp. Men det var mest för att liksom det inte skulle bli någon frakt. Så att ifall jag testar så liksom kostar det inget. Jag vet inte om jag ska testa den. För jag vill inte heller gilla den. Så yes, men vi öppnar den här och ser. Okej, jag sätter er här. Okej, tur det, jag satt inte fast. Jag var orolig att det skulle sitta fast. Ja, se. Mm-hmm. Det kostar 23 euro. Det här är storlek 34. Mm-hmm. Och det fanns inte liksom. Mindre. Ja, eller det fanns 32, men det var slut. Okej, så här ser den då. Shit, det blev fukt. Den ser ut så här när jag har liksom kritik. Okej, det här var ju inte så bra kritik, men. Men alltså jag tycker nog att den är så bra storlek ändå. Kanske det ska sitta liksom tajtare ifall den ska vara i en storlek mindre. Men jag skulle säga att jag är nöjd med det. Hallå?
Jag snygg. Det är så okej, nu har jag då i 100 år stått här och försöka komma fram till att om jag ska ha kvar den här eller inte. Ja, alltså jag vet still not. Men det ser lite mer ut som att jag kommer ha den än att inte ha den. Men oh, I don't know. Men vad heter det? Nu så ska jag ta tag i städande i mitt rum. Ja. Yeah. Ja, nej men det är bara att sätta igång. Men det blir nog nice eftersom jag har mycket jag kan lyssna på eller som sådär. Så att då blir det mycket roligare och nice att städa. Så yes, let's do that. Alltså jag känns att jag ännu har kvar det här från liksom 14 februari. Nej, jag filmar ju in det typ 1-2 veckor tidigare. Och det är 17 mars idag. Men alltså jag har inte sittit här för jag har så råddigt rum. Och eller när jag ställer rummet annars så har det varit så sent så jag har inte kunnat poppa. Åh, det här tar så sjukt i öronen. Så där, nu var det färdigt städat. Ja, där har jag lite jag ska ta ner, men ja. Alltså det här blev verkligen så här. Färgerna, ja. Där är allt tvätt. Och så, och här, det här ska jag lämna tillbaka. Det här är Roskis. Så det känns jätteskönt att ha liksom städat rum nu. Alltså, det gör verkligen så mycket. Men yes, nu så tänker jag att jag ska redigera en liten stund. Inte så jättelänge då. Klockan är 21.43. Jag har då inte bara städat nu utan jag har nog varit ganska mycket på telefon. Och, men yes, jag ska redigera lite en vlogg som hoppeligen kommer upp imorgon. Annars blir det fredag. Vi får se ifall jag hinner få den klart redigerad. Pappa har tagit min, eller den här stolen jag hade här tidigare. Så nu får jag ha min sminkstol och liksom dra här fram och tillbaka. Men alltså den är inte som så skön att det här redigera i. Men, naja. Okej, så där, nu är klockan 00.19 och jag är precis klar med första taco-vloggen. Det blev 2 dagar ihop. Men jag tror att jag har tänkt mig också det. Så det kommer bli typ 3 vloggar tror jag. Jag har i alla fall redigerat den klart. Jag trodde inte jag skulle göra det, men jag blev taggad på till sist slutresultatet. Och jag är ändå nöjd. Men vad heter det? Jag kommer inte göra thumbnail och sådär nu. Utan vi får ta det imorgon. För jag ska då lägga upp den här videon imorgon. Men yes, nu börjar det bli lite sent ändå. Men jag ska typ äta någonting. Och sådär, för jag börjar ändå först 9.45 imorgon. Men ja, men det betyder ändå inte att jag ska vara upp hur länge som helst. Så yes, jag tänker att jag avslutar vloggen här. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!